Vem är Sveriges mest landslagsspelare genom tiderna i fotboll? Ja, för 1,5 år sedan hade nog en majoritet svarat Anders Svensson. Nu vet nog de flesta fotbollsintresserade att det är Therese Sjögren. Veckans poddgäst är uppe i 204 landskamper och den snart 38-årige mittfältaren ser inte slutet på landslagskarriären än på ett tag. Först i mars väntar Algarve Cup som en slags uppladdning inför sommarens VM i Kanada. Det är där Therese Sjögren hoppas få den här kröningen på karriären med en guldmedalj i ett mästerskap. Hon har ju flera gånger varit med och tagit både VM-silver och EM-silver och andra medaljer, men inte den finaste valören, guld. Therese Sjögren spelar i FC Rosengård och jagar också en Champions League-titel under våren. Det är rätt osannolikt egentligen att en spelare som är född 1977 är så tongivande både i sitt klubblag och sitt landslag. Men det är klart att tränaren för Sverige respektive FC Rosengård behöver inte bry sig om vad det står i pressbetyget, utan det handlar ju bara om att spelaren presterar. Och det är någonting Therese Sjögran har gjort i hela sin karriär. Som vanligt börjar vi på det med en faktaruta. Ålder? 37. Familj? Sambo, mamma, pappa, tre bröder. Bor? Västra Hamnen. Utbildning? Ekonom / personlig tränare. Lön? Hyfsad. Din största fotbollsupplevelse? Då får jag säga VM i Tyskland 2011. Bästa spelaren du spelat med? Malin Mjöström. Tuffaste motståndaren du stött på? Frida Östberg. Vilken medalj känner du lite extra för? VM-bronset 2011. Vilken tröja som du bytt till dig tycker du är lite kul att ha? Det är faktiskt en australiensisk tröja som jag fick i VM 2011. För den, inte speciellt för personen, men hur tröjan ser ut. Väldigt snygg. Bästa publiken? Jag får säga vår egen. Den klacken vi har. Den lilla klacken vi har. Sämsta publiken? Malbackens. Vad kör du för bil? En Lexus. Vad röstar du på? Blått. Vad har du för motto? En dag i taget. När var senast du grät? Och det var länge sedan. Kommer inte ihåg ens. Senast du var full? Nyår. Om man tittar in i brottsregistret eller belastningsregistret som det heter egentligen, hittar man något på dig då? Nej, det gör man inte. Vad läser du? Just nu läser jag Alex Fergusons biografi. Vad lyssnar du på? Allt från techno till rap. Vad ser du på? Jag kollar mycket serier online. Game of Thrones, Walking Dead. När du surfar på din smartphone eller dator, vad kollar du in då? Det är mest sociala medier, Instagram, Twitter. Hur aktiv är du på sociala medier själv? Det går i vågor. Ibland väldigt mycket och sen ibland ingenting. Så försöker bli bättre på det. Vad är det du föredrar för? Instagram, ska jag säga. Glöm inte att du kan få reda på ännu mer om huvudpersonen och vad han eller hon pratar om via Acast. Gå in på Acast och följ podden där, och så finns det länkar till artiklar, ljudspår och klipp som gäller det huvudpersonen pratar om. Bra sätt att veta ännu mer. Vi sitter här och du ska snart åka till Algarve för att spela en träningsturnering inför VM. Om man spolar tillbaka ett par år så kändes det ju som en sensation när du kom med till EM. Nu när du sitter här och ser fram emot ett VM, hur känns det? Jag tycker det känns bra. Det är som du säger, jag kom in lite på ett bananskal 2013. Jag trodde ju karriären nästan var över. Så
Och få sitta här nu och satsa mot ett VM, det känns väldigt stort och jag ser fram emot det jättemycket. Och, ja, vi har Algarve nu som en förberedelse, vi möter ett väldigt bra lag så ska det bli kul att se var man står. Hur kände du när Sverige fick en så tuff lottning som man fick i VM med bland annat USA? Ja, det känns väl lite, jaha, samma igen. Jag har varit med i VM sedan, vad blir det? 2003 och jag har haft USA i gruppen varje gång. Så ja, det var väntat. Ja. Vad ser du för chanser? Man pratar ändå om att Sverige ska gå för medalj. Ja, så jag tycker vi har truppen för medalj. Det är mycket som ska stämma under vägens gång. Men vi är som bäst när vi verkligen måste prestera från början. Och det måste vi i den här gruppen. Vi har fått de högst rankade från varje världsdel i vår grupp. Så det gäller att vi är med från början. Och vi möter ju Nigeria första matchen. Och det kommer bli väldigt viktigt att ta 3 poäng där. Om man ser till att det manskap som, eller det gäng som tog sig till EM-semifinal 2013. Det har inte klivit fram så där många nya tongivande spelare. Det kan oroa åtminstone mig lite. Ja, jag håller med lite. Det känns som de yngre som är på väg upp inte riktigt tar det sista steget. Och vi hade ju några med oss nu när vi var i Kanada. Men ja, som du säger, det är ingen som verkligen tar chansen och gör de avtrycken som behövs. Men vi har talanger och jag hoppas att de kommer att kliva fram. Vad tror du det beror på att man inte klarar av att ta det där klivet? Ja, det är svårt att säga, men jag tror det är mycket att de måste förstå det hårda jobbet som ligger bakom. Och ja, man har en talang men man kan liksom inte leva på den hur länge som helst, utan man måste jobba för laget och för sig själv. Och jag tror inte de är riktigt där än. Du har ju varit med nästan sedan tidernas begynnelse, lite hårt sagt, men väldigt länge i landslaget. Jag menar, tänk så många gånger ni har varit nära men aldrig ett guld. Vad är det som ni har saknat? Ja, så om man säger som i VM 2011 till exempel, så om jag ska skylla på någonting så var det inför semifinalen där så hade vi en del skador och en del avstängningar. Så i mitt tycke så gjorde vi för många ändringar inför den matchen. Vi skulle gjort det vi var bra på, förlitat oss på 4-4-2. Men vi ändrar och ja, det höll inte då. Och det är svårt att säga exakt vad som gör att vi inte riktigt når ända fram. För jag tycker som sagt vi har truppen. Men ja, vi har inte haft det lilla flytet. Och, men är det som skiljer med tyskorna som vinner gång på gång? Är det flyt då? Ja, nej. Det är det väl inte. Det är klart att Tyskland, de har den lilla mentaliteten som vi saknar. Att de vet att de kommer vinna oavsett hur matchen ser ut. Och vi mötte dem nu i höstas så jag tycker vi är bättre i 90 minuter och ändå vinner de med 2-1. Vi tar ledningen till och med och de bara har mentalt att nej, men vi kommer vända detta. Och det känns som vi vet det också. Och så vänder de. Vilken förlust i sådana sammanhang är tyngst? Vilken gräver du är mest? Jag tror det är VM 2003 i finalen. Också med Tyskland då. Jag tycker, okej, vi är bättre än de i första halvlek. Andra tar de över lite, men i förlängningen så är vi... Ja, jag tycker vi är det bättre laget och vi har chanserna. Sen får de en frispark som inte är frispark. Och, ja, det var golden goal på den tiden och... Det tog slut så liksom abrupt och man var inte... Det känns så overkligt för det... Ja, du är så nära och så bara... På några få sekunder så bara rycks allting ifrån dig liksom. Så ja, det var riktigt smärtsamt. Om man går till EM 2013 där det nästan var lite Maranata-stämning för er som inte kan frireligiös eller när man talar i tungor. Nej, men kring landslaget då var det häftigt med utsålt och väldigt drag och... Den matchen där ni förlorar också en semifinal också mot Tyskland. Mm. Ja, alltså det mästerskapet var lite annorlunda för mig. Jag satt ju mest på bänk och fick hoppa in och så. Så det var en annorlunda situation för mig. Men det är klart att den matchen var vi också bättre. Jag tror vi har en boll i stolpen och jag tror Ökvist har något friläge. Men det vill sig liksom inte det sista lilla. Det är så konstigt för det känns verkligen som vi har det. Och jag kan inte förklara varför vi inte når ända fram. Jobbar ni
mer med mental träning nu med Pia Sundhage, eller det är lika mycket som tidigare? Ja, det är ingen skillnad. Vi innan hade vi med oss en mental rådgivare. Men det, ja, det är mycket att vi får eget ansvar där och göra på hemmaplan vad vi behöver och så. Vi har inte jättemycket utrymme för nu när vi är iväg. Vi har inte så många samlingsdagar innan VM, så det gäller att man förbereder sig på bästa sätt på hemmaplan. Där har Pia Sundhage varit tydlig med att hon är missnöjd med att de allsvenska klubbarna inte släpper det. Hur ställer du dig i den stilen? Ja, det är klart att alltså när det är ett VM att man vill ha så många dagar som möjligt. Samtidigt så är det klubbarna som betalar våra löner och det är här vi är anställda. Så det är klart att det blir liksom en konflikt. Men ja, det man önskar ju att man... Du tar ingen sida helt enkelt. Nej, men det, alltså, jag förstår båda sidor. Och det är klart att man vill ha mycket tid inför ett VM och att vi måste spela ihop oss och så vidare. Samtidigt som jag vet att klubbarna är starka och det är de som... Ja, det är här vi är anställda. Så det är svårt. Jag förstår båda sidor helt enkelt. Första gången jag bevakade landslaget för damer var när man spelade hemma EM 1997 och en lite eldfängd Marika Domanski-Lyfors ledde landslaget. Därefter följde Thomas Denneby några år senare och nu Pia Sundhage. Som journalist är det ingen tvekan om att Pia Sundhage är den som är lättast att göra med. Marika Domanski-Lyfors kunde ofta bli lite tvär, kanske för att jag ifrågasatte henne, inte minst efter OS i Aten 2004, då förvisso damfotbollen spelades lite utanför Aten, och tyckte att hon skulle avgå. Thomas Denneby hamnade ju också lite på snedden med media, inte minst därför att det fanns ett missnöje inne i landslaget. Än så länge är det ju fortfarande lite smekmånad kring Pia Sundhage. Den riktiga prövningen kommer väl i sommar, för alla hade respekt att inför hemma-EM 2013 så hade hon inte tiden att riktigt prägla landslaget. Annat nu när hon har haft ytterligare några år på sig. Däremot är det ju intressant att höra med Therese Sjögran. Vilken tränare tycker hon är bäst? Och vad är det som skiljer dem åt? För Therese Sjögran har varit med i landslaget ända sedan 1997 fram till idag. Och det är nästan 18 år. Så hon vet vad hon talar om. Du gjorde ju debut i landslaget 1997. Då var Marika Domanski-Lyfors förbundskapten. Sen kom Thomas Stenerby under rätt många år. Nu är det Pia Sundhage. Vad skiljer de åt? Ja, alltså Marika var ju väldigt hetlevrad. Och jag kommer ihåg en match det var i OS 2000. Och hon bytte in mig i halvlek. Och jag tror efter 10 minuter skrek hon till mig att om jag inte började springa så tog hon ut mig igen. Så hon var väldigt så... het och liksom man fick höra mycket, både positivt och negativt. Sen kommer Thomas som var mycket mer lugn och ja, taktisk och så här. Så ja, väldigt stora skillnader mellan de två då. Sen Pia tycker jag är mycket, hon är bra på att inspirera och ja, gammal spelare har spelat mycket och varit med och många grejer med som förbundskapten i USA och mycket erfarenhet. Så det är tre väldigt olika personer som vi har haft. Men, vem är bäst? Och inget diplomatiskt. Nej, jag vet. Jag skulle nog säga Marika. För det var hon som gav mig chansen. Och det var hon som trodde på mig från början. Och det var hon som ändrade lite på mitt sätt att vara som fotbollsspelare. Så jag säger Marika. En sån som Thomas Stenberg fick ju rätt mycket kritik. Var det sånt missnöje bland er spelare? Eller var det mer något som växte i media? Ja, på slutet var det väl en hel del kritik. Både från oss och spelare och media. Vi hade inte... Okej, vi fick ett brons i VM 2011. Men ja, det kändes lite som att vi hade behövt byta tidigare. Det var väl den känslan vi hade allihopa och... Men nu blev det som det blev. Och... Vad var det han saknade? Jag tror mer att han hade suttit länge. Och vi hade tagit oss till en viss gräns. Men vi kom inte längre. Så vi behövde få in något nytt som kunde lyfta oss ännu ett steg. Och ja, det känns som vi hade fastnat. Och då kan det behövas en ny röst. Betyder det något att det var en ikon som Pia Sundhage som kom in sen? Jag menar, både som spelare och sen något väldiga framgångar som förbundskapten för USA. Ja, absolut. Alltså hon har ju lyft damfotbollen
alltså i stort ännu ett steg liksom. Hon är ibland efter matcher så får hon skriva fler autografer än vad vi får, så att hon är ju jätteviktig för damfotbollen och hon är ju en superstar, alltså alla vet vem hon är. Vad är det som gör att hon går igenom? För jag har aldrig varit med om att, som det var under EM 2013, att hela klacken stod och ropade Pia, Pia, Pia när hon kom till vår studio. Vad är det hon har? Ja du, det är väl alltså som hon är i, alltså utåt, mot media, mot alltså människorna, hon är föreläsare och vad som helst. Jag tror hon är väldigt lätt att tycka om. Alltså hon har väldigt, hon är väldigt öppen och ja, det är som hon berättar massa historier om personer som kommer fram till henne, gamla som unga, och vill prata med henne och liksom, jag kommer nära henne. Så jag vet inte, det är väl hennes hon har en utstrålning, jag vet inte. Tröttnar man inte på när hon drar fram gitarren? Ja, hon gör faktiskt inte det så ofta för oss. Så att det är mer sällsynt faktiskt när hon gör det. Så det blir liksom en trevlig grej när hon gör det. Hon gör ju lite udda grejer. Hon tog in Mia Törnblom ju, som ju först blev lite hyllad, sen blev kritiserad. Hur mycket har ni jobbat med Mia Törnblom? Jag har nog varit med i ganska många läger. Och det är mer som en inspiration. Hon berättar om vad hon har gått igenom och hon tagit sig igenom det och hur man kan tänka på olika sätt. Och jag gillar Mia. Hon kommer in med mycket energi och hon är med på lägerna. Vi har kanske en eller två möten med henne och sen är hon med på läget så man kan snacka med henne liksom så mycket man vill eller behöver. Vill man inte så behöver man inte alls liksom. Så ja, jag gillar henne. Hon är en väldigt varm person och väldigt lätt att prata med, så hon ger väldigt mycket. PS Söndags gick ju själv ut huvudet lite med att om det inte lyckas nu i VM, men då är det dags att jag, att någon annan tar över. Tycker du likadant? Nej, jag skulle inte säga det. För det känns, hon har knappt varit här liksom. Och det känns som hon måste ge sig själv lite mer chansen. För hon kom in väldigt sent inför EM på hemmaplan. Och så har hon fått lite mer tid nu inför VM. Men ja, jag tycker om vi misslyckas nu så hon måste ge sig själv mer tid med oss. Så jag tycker inte att hon ska avgå om vi misslyckas. Vad har hon mer infört för nya grepp som du inte upplevt tidigare? Ja, vi har ju ändrat vårt sätt att spela. Spela mycket mer genom mitten. Vi ska hålla mycket mer i boll. Och jag tycker hon ger oss väldigt mycket utrymme för att göra misstag. Och hon är inte snabb med att hänga och så. Utan ja, det känns som vi är lite mer fria på något sätt. Och jag tror det gynnar oss i det sättet vi spelar nu med 4-1-3-2. Speciellt i den trean där jag spelar, att man, hon vill inte att man ska springa upp och ner i sin fåra, utan man ska ta initiativ och att de andra får läsa av att komma ner på min position och så vidare. Så ja, jag gillar hur vi spelar och på det sättet jag får lov att vara på plan. Ja, via vilken position tycker du själv att du passar bäst? Är det ute till vänster eller? Ja, jag skulle nu säga den det. I här trean då? Ja, jag skulle nu säga det, för som sagt, väldigt fri roll och jag börjar göra grundjobbet så får jag göra ganska så mycket fritt. Så jag är hyfsat nöjd med den positionen. Är du själv förvånad att du kan göra dig gällande i ett VM-lag? När du ändå är, jag menar, nästan 20 år sedan du gjorde landslagsdebut, eller i varje fall 18 år sedan? Ja, när man tänker så, absolut. Och när jag ibland reflekterar över min egen ålder, så absolut är jag väl förvånad av att ens liksom kunna konkurrera om en plats. Men samtidigt tycker jag det är skithäftigt att jag fortfarande håller. Och det är det som triggar mig lite också. Att jag vill verkligen vara bland de bästa och känna att jag håller. Så ja, det är en otrolig morot för mig att få spela ett VM till. Det är det som drar mig framåt. Och såklart Champions League som vi har nu i vår. Jag vet att Henrik Larsson var ju i princip i din ålder när han spelat EM 2008, lite överraskande för Sverige. Och han menade själv att ja, jag trodde de unga skulle knuffa ut mig, men det gjorde de inte. Och då kan inte jag be om ursäkt för att jag spelar. Är det lite så man känner? Ja, alltså P var ju väldigt rakt mot mig då 2013. Att ja, är de unga bra så kommer jag inte ta med dig. Och jag hade ju lite flytt att de var inte tillräckligt bra. Och så länge det är inte någon som verkligen, ja, konkurrera med mig eller liksom ta min plats, så då är det bara att hänga på.
Hösten 2003 var jag stationerad i New York som korrespondent för tidningen Expressen. Jag var utsänd i Kalifornien för att bevaka guvernörsvalet där Arnold Schwarzenegger jagade en plats i guvernörshuset i Sacramento. När han väl vunnit valet så visade sig att Sverige samtidigt tråcklat sig fram till en VM-final sedan Josefin Öqvist avgjort VM-semifinalen. Det var en hel vecka kvar till VM-finalen i Los Angeles och jag förstärkte Expressens utsända team med Mats Olsson och Kristoffer Brask. En av mina grejer har alltid varit att gräva lite i pengar och liknande, så jag blev lite intresserad i vilka prispengar finns det för damerna nu när de skulle spela en VM-final. Jag minns att jag försökte få igång Malin Moström och Hanna Ljungberg och alla de stjärnor som fanns att verkligen tycka till och ta tillfället i akt att sätta lite tryck på förbundet. De var förbannat fega. Jag var lite besviken måste jag säga, men jag fick ju Mats Olsson att piska igång en rejäl bra krönika när jag hade tagit fram lite info kring det hela. Och jag kan i efterhand undra, varför tog de inte chansen att när de verkligen hade en möjlighet att kliva upp på barrikaderna och slåss för någonting, så gjorde de inte det. Det fanns en feghet som jag har lite svårt att förstå, men det kanske speglar en del om hur det är i förbundet och kring landslaget när man är i underläge. Du fortsätter ju slå ditt landslagsrekord, mer och mer landslag, och jag var ju i Örebro när du fick den här så omskrivna presenten. Men jag uppfattade faktiskt aldrig vad du fick istället för då. Det som Anders Svensson fick en bil, alla kan väl historien. Du fick någonting annat av Karl-Erik Nilsson, lite mer skymundan. Vad var det du fick? Jag fick en gåva, att jag får ja, resor, ja, prylar eller vad som helst för samma värde som Anders fick. Så jag är faktiskt jävligt nöjd med hur det blev. Jag var väldigt tydlig från början att jag vill inte ha någon bil. Och jag behövde ingen bil. Så ja, som förbundet löste det, ja, blev på bästa sätt för mig. Just att det skedde lite så mer i skymundan. Hur ser du på det? Ja, majspel. Alltså jag fick en hyllning i Örebro. Och han sa det ändå i spikern liksom, vad jag fick och vad jag hyllades för och så vidare. Så det räckte absolut för mig. Och sen att det blev som det blev på galan igen, det är bara synd, men Örebro hade rätt för mig. Ja, vi får ju på TV4 får ju ta åt oss av den missen att det inte blev någon hyllning på senaste fotbollsgalan. Hur känner du då att det är något förhäxat med det här? Ja, det känns lite som det börjar bli personligt. Nej, det ska jag bara skoja, men det känns som... Ja, det känns som TV4 ville liksom bara göra något bra, sätta punkt. Och jag fick reda på allting innan, vad som skulle hända. Och det lät jävligt bra. Så att det är bara synd att det blev som det blev. För jag tror att det hade kunnat bli en snygg avslutning på allting. Nu blev det liksom ett svep till med allt. Men det känns ändå som, ja, det blev punkten på något sätt. Man brukar säga att all publicitet är bra publicitet. Hur ser du på det 1,5 år efter den här torktumlaren drog igång? Ja, det är klart att man har varit i en situation som är helt ofrivillig. Okej, jag har slått ett rekord, men jag har aldrig bett om att få en bil. Eller, jag blev hyllad som är brukligt för när man slår rekord. Sen väljer förbundet och ger Andersson bil och så blir det kaos ju. Så... Men så här efteråt, det har varit en bra debatt med jämställdhet och hela den biten. Så ja, det har varit bara positivt egentligen. Hur många försökte utnyttja? Jag vet att Peugeot var här och plåtade med någon bil, körde någon PR-kupp. Mm. Hur många sådana var det som ville liksom surfa på det? Ja, det var en hel del. Det var väl mest, alltså, Peugeot var ju de som tog det ett steg till. Jag hade inte ens pratat med dem. Det var så skönt, för efter galan så åkte vi till Tyskland. Så jag missade ju den värsta anstormningen hemma. Det var rätt skönt. Men så fick man ju se när man kom hem. Det var bilder till höger och vänster. Som Peugeot då hade gett mig en bil. Jag hade inte ens pratat med dem. Så det blev lite sådana grejer. Men det... Kan du skratta åt det nu? Ja, absolut. Alltså jag har haft ganska så... Jag är en väldigt skämsam person. Och jag har liksom aldrig känt mig bitter i den här situationen. Utan liksom bara... Ja, försökt göra det bästa av det. Så... Absolut, det är klart att man får gliringar fortfarande. Liksom, har du fått cykeln, har du fått bilen. Men som tur är så, ja,
haft en väldigt lättsam approach hela tiden. Så det... Vilka har hört av sig till det? Har Anders Svensson ringt eller har förbundet? Vilka... alltså jag har faktiskt fått... när vi hade vår guldfest i vintras så hade några i laget samlat in massa hälsningar. Och då lämnade Anders Svensson en hälsning till mig. Som var väldigt fin. Så ja, jag har fått väldigt mycket positivt. Och förbundet har jag pratat med dem och... Det var någon som ringde från TV4. Jag har faktiskt inte pratat med dem, men jag förstår ju liksom att de också ville be om ursäkt och så. Så ja, ja, det har bara varit positivt efteråt faktiskt. Nu träffade vi ju Erling Nilsson här som jag trodde hade hoppat av som sportchef. Och jag tänkte fråga, han var ju väldigt besviken liksom, att han kände att det här vi jobbat för och liksom här hela, hamnade damfotbollen i kläm hela tiden. Ni försökte övertala honom att stanna. Har ni lyckats alltså? Alltså jag tror inte vi har lyckats helt och hållet, men han kommer vara kvar till vi hittar en ersättare. Och det gör ni aldrig? Nej, vi hoppas inte. Nej, jag hoppas att han kan stanna oavsett om det... Jag tror inte han blir kvar som sportchef, men han kommer säkert vara kvar på något sätt. Och jag hoppas det, för att ja, det känns inte som han går att ersätta. Och hittar vi en ny sportchef så tror jag inte man ska göra som Erling har gjort, utan man måste hitta sin egen roll i klubben. För ingen kan vara som Erling. Jag kan ibland känna att ni är lite för feg. Att ni inte kliver fram. Jag vet, Tina Nordlund hade ju sitt tal på fotbollsskalan för väldigt länge sedan. Som ändå fick en viss uppmärksamhet. Kan du själv känna det? Att ni inte tar för? Ja, lite kanske. Att vi, ja, att man liksom känner... Okej, nu hamnar jag mitt i den här fighten med jämställdhet och den biten. Och jag har ändå sagt vad jag tyckt, men... Det är inte så att jag liksom driver frågan stenhårt. Så det är klart att man kanske skulle ta den fighten ännu hårdare. Men jag vet inte om man orkar det under tiden man själv alltså spelar och så. Men ja, det är klart att vi hade kanske tjänat på att hörts mer. Jag vet att när jag bevakade VM 2003, sista veckan, klassisk Expressen-journalistik, försökte jag piska igång er. Kring det här med att ni fick så dåliga bonusar. Ja. Och jag vet, jag har pratat sen både med Hanna Ljungberg och Malmö Osten i efterhand och alla dem. Nej, vi ska inte säga någonting. Och det kan jag kan inte förstå varför man inte utnyttjar ett sånt tillfälle. Nej, det är sant. Men man blir så lojal liksom. Mot förbundet och mot det man håller på med. Så att man under VM och där så kanske man inte vill liksom lägga fokus på något annat än just det vi gör. Och då blir det liksom att det läggs åt sidan. Det är så jag kan tänka att det... Att man har ni någonsin haft några diskussioner inom landslaget där när man sitter och förhandlar med förbundet om bonusar, för ni vet ju att ni ligger ändå väldigt lågt, att vi kanske borde göra någonting medialt? Ja, det har diskuterats, men det har liksom aldrig, vi har aldrig lyft det så hårt. För att man är rädd då, eller? Jag skulle inte säga att vi är rädda, det är väl mer att man liksom, ja, vi vet vår situation, förbundet gör väl vad de kan och jag vet inte om vi hade tjänat på att gå ut och säga vad vi har eller tagit den fighten då, men ja, vi kanske hade kunnat tjäna någon krona extra, men vad är det värt? Det är väl lite så det har varit under tiden. När man hamnar i en sån debatt som du hamnar i, får man mycket reaktioner på nej, alltså du pratar så mycket om näthat och liknande, får du mycket troll som hör av sig? Inte som hört av sig direkt till mig. Det är klart att någon har skrivit på Twitter och alltså taggat mig så. Men aldrig något... Det har varit någon på Facebook som har skrivit något. Men det har aldrig varit så riktigt som man har varit. Oh shit, vad är detta? Så faktiskt har jag klarat mig ganska så bra. Man har ju hört andra som har fått mycket mer skit. Så haft lite flyt där. Nej, för jag pratade någon gång när vi där att Anna Pojanen skulle vara med i den här podden. Hon är ju agent för... Så kände hon bara att men det säger jag något, så blir det så lätt att man får skit och liksom att man lätt ska tryckas på plats. Alltså jag är rätt bra på att stänga av. Alltså till exempel under mässkap och sånt så läser jag inte jättemycket om det som står i media och så vidare. Så att jag tror att man måste stänga av den biten lite. Det kommer alltid finnas sådana som hatar, oavsett vad du säger. Om det är positivt eller negativt. Någon kommer tycka annorlunda. Så är det. Vad betyder ett sånt som det tal Tina Nordlund höll på fotbollsskalan? Jag tror det är jätteviktigt att vi verkligen står upp för det vi tycker. Och att, det var ju någon ute på fotbollsskalan som sa det här med att, ja, att den ligger fel och att vi inte kan komma och så vidare. Att vi ändå hörs liksom.
Så jag tror det är oerhört viktigt. Tänk en svensk klubb i Champions League-final. Tyresö FF nådde ju hela vägen våren 2014 och skulle spela finalen i Lissabon. Det var bara det att det var egentligen ett dopat konkursbo som representerade svensk fotboll. Och för mig var det lite underligt att förbund och liknande klappade takten när Tyresö nådde dit. För alla visste ju att det var ett luftslott som skulle falla samman. Hur reagerar man som spelare när konkurrenterna når hela vägen och dessutom utmanar inom guldet och det visar sig att man är dopad, ekonomiskt dopad? Hur länge har du kunnat leva på din sport? Ja, det har ändå varit några år nu. I början såklart så jobbar man ju 100%. Men jag skulle nu säga 6-8 år kanske. Men jag har ändå jobbat vid sidan. För jag, alltså, från början gjorde man ju det. Så jag är ju van vid det. Liksom, att kunna göra något annat och liksom koppla bort fotbollen. Så, och det är väl inte för de sista åren som jag har varit liksom helt proffs kan man säga. Hur ser du på utvecklingen av fotboll? Jag tänker dels med sporten och spelet. Hur har det gått fram de dryga 20 år du har varit aktiv? Det har hänt jättemycket. Speciellt hur fotbollen spelas idag och mycket mer teknisk. Och vi pratade faktiskt om det i veckan att om man hade sett ut som man gjorde när jag var ung och varit med nu, jag hade inte haft en chans. Vad skilde då? Nej, men jag var nu för klän. Alltså vi hade ju knappt någon styrketräning. Och när jag var i den åldern som de yngsta är nu, 17-18, då tränade vi 4 pass i veckan. Bara fotboll. Nu tränar de 7-8 pass och med styrka och allting. Så den har utvecklats jättemycket och jag tror inte jag hade klarat mig på den nivån när jag var i den åldern. Vad har hänt med spelarna om man tittar individuellt? Är det just det, ökad träningsmängd? Och... Ja, mycket mer proffsigt. Det har liksom blivit en livsstil. Innan var det ju, kunde vi inte livnära oss på fotbollen. Så nu är det mer, allting har blivit proffsigare i klubb och landslag. Så du måste hela tiden upp på den nivån. Och det innebär ju mer träning och mycket mer fokus på vad du äter och du måste sova. Alltså allt är runt omkring. Så ja, det är verkligen proffsfotboll idag, det måste jag säga. Kunde du drömma om den utvecklingen när du höll på i början? Ja, det är klart man drömde, men jag tror inte att man riktigt såg att det skulle kunna bli så. Alltså man märkte ju redan när vi inte kände någonting att det hela tiden blev bättre och bättre. Men den nivån vi är på nu, det, och de unga som får komma in i detta, det är ju en jättefördel för dem. Så att jag tror inte... Alltså det känns som de blir lite bortskämda. Alltså de har liksom redan serverat. Vi hade ju ingenting när vi började spela på denna nivån. Så ja, de har... De har det för bra helt enkelt. De har det för bra, ja. Och varför tror du inte det kommer mer publik till Allsvenskan? Ja, det är ju den eviga frågan. Jag tycker det är så konstigt för att när vi spelar med landslaget som är EM i sommar, eller för sommaren, så mycket folk och så mycket snack det var runt omkring med fanzones och det var verkligen stort. Och jag kan inte fatta varför inte det kan bara överföras till Allsvenskan. Okej, det är vissa spelare som spelar utomlands, Seger och Lotta och de här. De är ju stjärnor. Men vi har ju ändå, det är många som är kvar i den inhemska ligan. Vi har också utländska, alltså stjärnor. Så ja, jag vet inte. Det är precis som vi inte får upp intresset på något sätt. Nej, det är ju någonting som, det är någon ekvation som inte fungerar, för man känner just det fansen från EM 2013, ja, med de marscherna med publik, ja, i Göteborg och med det tryck som var på stämning och liksom en annorlunda stämning också kan man säga på läktaren när det är här fotboll och liksom att det skulle kännas att åtminstone några av dem skulle vilja bli intresserade av att gå och titta på damallsvenskan. Jag vet, alltså man tycker det är, men om man ser i stan här så Malmö har ju, det är ju en kultur. Vi har ju inte den kulturen. Alltså medan Malmö FF då? Precis, Malmö FF, ja. Det är precis som att bor du i Malmö så är du Malmö FF-are. Alltså, det bara sitter i folk. Men med damfotboll och FC Rosengård och jag vet inte, det blir inte samma sak. Vems ansvar är det? Det är ju, alltså både klubben och, jag tror att klubben, alltså vår klubb då hade kunnat vara bättre på att utnyttja oss. Alltså i
träffa sponsorer, göra event. Vi har blivit bättre. Vi fick in Claes Jebbes i som är vd nu. Precis. Förflutet i reklambranschen. Precis. Så han har ju lite en annan synvinkel och han har verkligen börjat använda oss på ett annat sätt. Och jag hoppas att det kan gynna alltså publiken. Alltså vi får mer publik. Och jag hoppas det. Ibland heter det att det är vi i media, det är vårt fel. Hur ser du på det? Fel och fel. Alltså jag tycker, jag jämför ju med för bara 10 år sedan. Så, som vi syns i media nu är ju det är som natt och dag. Så det är klart att vi kan hjälpas åt. Men jag tycker att alltså media har blivit bättre. Sen kan alltid, alltså man önskar alltid att det är, till exempel som vår matcher, att man visar fler matcher. Alltså nu blir det en match i veckan. Jag tror att det behövs visas mer kontinuerligt. Så det, alltså, det är inte bara ert fel. Det ska jag säga. Inte bara. Om man tittar, glömmer man ibland bort perspektivet trots att då kvinnor började spela fotboll i mitten på 70-talet. Jag menar, egentligen kom det väl inte igång ordentligt på 80-talet. Jag menar, första VM var väl 1990. Alltså, det har gått fruktansvärt fort. Sen kan jag förstå att man ändå tycker att det ska gå ännu fortare. Eller, men vilket perspektiv tycker du att man ska ha? Alltså det, man säger ju ofta att alltså damfotbollen är ung. Men den är inte så jätteung längre, tycker jag. Om man jämför med här fotbollen, absolut. Och jag tror, alltså, det är det som blir fel när man jämför dam och herrfotboll. För att herrfotbollen kommer alltid vara större. Det spelar ingen roll hur många steg vi tar, så kommer herrfotbollen ta ytterligare kliv. Så det kommer aldrig bli samma. Och jag tror det är det man måste skilja på. Alltså herrfotbollen är en, och vi är en. Alltså, det är så svårt för att det är ingen annan idrott som jämförs med fotbollen. Så jag vet inte, det är jättesvårt. För det blir alltid att vi ska jämföras på något sätt. Och det blir fel. Gnäller ni för mycket? Som jag hade en kollega som påpekade på Twitter där du svarade rätt roligt också. Ja, nej. Jag tycker inte det. Alltså det, de sakerna vi i så fall gnäller på är förfogat liksom. Så att jag vet inte. Jag tycker inte vi gnäller. Vi är proffs och vi ska ha förutsättningar efter det. Ganska snart går du in i Women's Champions League, kvartfinal mot Wolfsburg. Hur stort är Women's Champions League för dig? Jättestort. Det har varit skitkul att få vinna Champions League en gång. Och det är väl sista chansen för mig nu. Så jag tycker det är en av de största matcherna vi kommer att spela. Jag är i min karriär också. Den vi spelar nu. Den 22 mars. Så jag hoppas verkligen vi kan ta ett kliv till. Slå de bästa. Och det är ju verkligen de bästa vi ska möta. Ja, de är Nilla Fischer spelar där bland annat. Och de har ju vunnit Women's Champions League också. Vad ger du er för chans? Jag tycker med den truppen vi har och om vi får alla friska så kommer vi kunna slå Wolfsburg. De är ett bra lag, men med den spetsen vi har så kommer vi kommer såra dem riktigt ordentligt. Vad betyder det att Marta valde att stanna till slut? Jätteviktigt. Hon har ju ett marknadsvärde som jag tror inte vi ens förstår hur stor hon är. Jag kommer ihåg en gång vi skulle ha på hotellet så höll Erling på med media och då var det typ så här, ja men de får komma hit, sen måste Marta, alltså det är sån stor business runt henne och jag tycker det är jättestort för klubben att ha henne här. Som spelare, hur är hon att spela med? Ja, det är ju alltså, det är en förmån egentligen. Jag är så glad att vi har så många sådana spelare här, för det gör att man själv måste hela tiden vara på tå och hon är, ja, jag har ju mött henne många gånger, så det är klart att man har haft många duster med henne. Men hon är väldigt, jag blev förvånad över hur ödmjuk hon är. Och det känns som hon liksom bara passar in direkt. Jag trodde nu skulle bli lite, med tanke på de duster man har haft med Tyresö och allt det här. Men ja, hon bara väldigt ödmjuk och bara liksom anpassar sig fort. När man kommer till Women's Champions League, som det då heter, eller Champions League, som ju Malmö FF spelar, så är det svårt att runda de här pengarna. Jag menar, Malmö FF redovisade nyligen ett resultat på 144 miljoner vinst. De har ju fått väldigt mycket pengar av UEFA. Ni får knappt någonting. Mm. Hur upplever man som spelare de skillnaderna? Ja, det är klart man blir irriterad. Alltså, det ska inte få vara de skillnaderna.
Det är klart att de drar in mer pengar. Det är medialt mycket, mycket större såklart. Men det ska ändå inte finnas sådana skillnader. Alltså skulle förbunden ta större, alltså både UEFA och Svenska fotbollförbundet ta lite ansvar och säga att okej, ni drar in mest men ni behöver inte få ut allting. Vi skeppar över lite till damerna. Ja, jag tycker det borde vara så. Det är ändå, vi spelar den finaste turneringen du kan spela som klubblag och så ska vi gå minus för att vi är med. Alltså det är helt åt skogen liksom. Sen tycker jag det är såklart de förtjänar de pengarna de har, men vi förtjänar inte det lilla vi har. Men varför är man inte tydligare kring det här? Jag kan ju tycka att det svenska förbundet borde driva det här hårdare och att man borde liksom ta upp det ofta. Ja, det känns ibland som att de kanske har lyft det, men det blir liksom inte gehör och så bara lägger man det åt sidan. Alltså man orkar liksom inte stöta det hela tiden. Jag vet att vi här i klubben har ju, jag vet inte vad det var, men det var någon pengar som Malmö fick som inte vi fick, att vi gick ut i media med det. Och det blir ju stort direkt, för det blir det här med jämställdhet och det igen. Så ja, jag önskar att man hade orkat liksom föra det. Blir man avundsjuk? Jag skulle inte säga avundsjuk. Man blir mer bara alltså irriterad på hur situationen är. Det är klart man önskar att vi hade haft mer pengar. För att hade vi fått 1% av vad MFF fick i fjol, eller om Champions League, så hade vår ekonomi varit räddad. Det är 1%. Det är sjukt när man tänker så, för det är så lite som krävs för att vår organisation ska fungera på ett bra sätt. Så det känns det som så lite UEFA måste göra för att damfotbollen ska lyftas liksom. Om man går till Allsvenskan så går det inte heller där och runda pengar. Men även ni, FC Rosengård, hade ju lite ekonomiska problem, fick hjälp av Malmö kommun. Vi har Tyresö som ju var en gåta. Hur förbannad blev man inte som spelare när man såg det som skedde i Tyresö? Ja, det var... Alltså när det väl uppdagades liksom att ja, de hade problem och fick inte ut sina löner och så hade problem. Jag tänkte, ja men det ordnar sig. Alltså, vi har också haft problem, men vi har aldrig... Vi har alltid fått vår lön. Alltså, det har aldrig strulat. Så tänkte man, ja, men de löser det. För det känns helt... Alltså, att de skulle gå konkurs, det känns helt overkligt. Och sen då när de gör det och man får höra allting som har hänt och de har liksom värvat spelare utan pengar. Alltså, det känns helt overkligt att det ska hända på den nivån. Och vi, ligan tappar ett av de bästa lagen. Vi tappar vår värsta konkurrent. Alltså det... Men blev man inte förbannad att de har vunnit titlar med ett sånt fuskbygge? Det är klart att... Alltså jag vet inte, jag kan inte vara förbannad på det. För det är ändå spelarna. De är där och de gör sitt jobb. Sen att klubben inte har gjort det utan pengar. Det kan inte spelarna hjälpa. De gör sitt jobb och de vinner ligan. Hoppar du till när du läste vilka löner de hade? Bland annat Marta 174 000. Lite kanske. Man visste att ni har de lönerna här. Ja, jag har, nej. Men det är klart att man reagerar lite på lönerna, speciellt när man tänker att vad tänkte de när de satte de lönerna? När de vet att de inte har pengarna. Det var mer det. Sen att man vet att vissa av de spelarna tjänar mycket. Men så mycket trodde man inte att de hade. Men ja, det bara stod på Aftonbladet på pengarna. Alla uppradade. Så att i Champions League-finalen höll du inte på Tyresö? Jo, det gjorde jag. Ändå? Ja, men det är ett svenskt lag. Jo, men jag tyckte det var lite starkt ord, kanske patetiskt att Svenska fotbollsförbundet har en elitlicens som ska granska klubbar, men man passar på att flyga ner när det är konkursbot och representera Sverige. Jag tycker det var en skam för svensk fotboll att ett konkursbot spelar Champions League-final. Absolut, när man ser det så. Men jag tror jag, när man är spelare själv och man har spelare du spelar med i landslag och så vidare, man vet hur de kämpar och vad de går igenom, så blir det liksom ändå att man är på spelarnas sida. Sen själva Tyresö kan jag inte bry mig mindre om. Men det är spelarna man tänker på. Men det är klart... Jag höll ju ändå på Tyresö faktiskt. Paris Saint-Germain, Manchester City, Chelsea, Arsenal, Lyon, Wolfsburg. Ja, det finns mängder av exempel på storklubbar ute i Europa som inte bara satsar på sina herrar utan även på damer. Det handlar om att man ska vinna titlar och det är både herrar och damer.
I det perspektivet framstår det som underligt att Malmö FF i modern tid, det är ju bara 7-8 år sedan som man fimpade damerna och skickade ut dem på gatan för att det var en verksamhet som bara kostade pengar och inte gav någonting. Jag har svårt att säga att det hade gått i dagens läge att göra samma manöver. Och frågan är om inte Malmö FF hade varit smarta och plocka in dem igen. För att 2015 så känns det som att det är den rätta vägen. Therese Sjögran spelade i Malmö FF och var med om att bli utsparkad på gatan. Och istället hoppa över till något annat. Och jag vet vad hon drömmer om. Varför har det inte blivit mer spel i utlandet för din sida? Du har varit en kort sväng i USA. Ja, det är något jag ångrar, så är det faktiskt det. Att jag inte varit ute någon mer sväng. Men ja, när jag fick det erbjudandet från USA så kände jag, då var jag ändå, det var 2011. Kände det var sista chansen. Så jag åkte iväg på det och det var det bästa jag kunde göra. Få möta andra lag och du vet, slippa att nu kommer Malbacken, då är de och de spelarna. Alltså du vet, man känner till varenda lag i Allsvenskan. Så det var skitviktigt för mig och liksom bara liksom, ja, nya erfarenheter och så här. Så jag önskar, om jag hade fått göra om min karriär så hade jag stuckit något utomlands till. Hade jag. Har du saknat Anbu? Nej, det har jag inte. Vad har du haft för Anbu? Alltså det har ju varit från några tyska klubbar och sen, ja, det har varit från USA tidigare också. Så, men det har liksom, ja, man har blivit lite bekväm i vad man hade i MFF eller LDB. Att jag hade det väldigt bra här och det var en bra liga och, ja. Men jag ångrar mig faktiskt. Om jag ska ångra något så är det att jag inte var ute med. Har du haft agent eller har du jobbat själv? I början var jag själv, men sen har jag haft agent de sista åren, så han hjälpte mig till exempel när jag spelade i USA, och det är, ja, det är tur att man har agent nu, för det är mycket mer rolljans liksom än det var för några år sedan. Så jag tror man behöver en agent för att det ska vara bra liksom. Hur känns det att inte vara en del av Malmö FF, för att du gick ju till det lag som fanns i Malmö som då tillhörde Malmö FF, som sedermera blev LDB Malmö, man avknoppade och en sponsor kom in. Numera FC Rosengård, annan sponsor. Men just att det inte var en del av Malmö FF. Det var ju väldigt svårt uppbrott måste jag säga. För att MFF är ju så starkt varumärke och man tillhörde en stor klubb och alla visste vem MFF var. Och helt plötsligt skulle vi heta LDB. Alltså, det var ett väldigt, alltså, man, jag tror man var lite besviken på MFF. Man var besviken på hur allting gick till och så. Ja, hur gick det till egentligen? Hur drev de igenom det? Jag vet inte exakt hur det gick till, men det var ju att de tyckte att vi inbringar inga pengar och vi kostar mest och så här, så att de ville ju inte ha kvar oss i klubben. Hur kändes det? Ja, det kändes ju väldigt konstigt samtidigt, för det är en sån stor klubb, vad var det, 2007, inte har en damsektion. Ja, väldigt, väldigt konstigt, men det blev som det blev och Kent Widing då kom in och vi hette LDB. Jag tror det bytet från MFF till LDB var svårare än nu när vi bytt från LDB till Rosengård. För ja, det känns som LDB var lånat på något sätt. Och ja, döpt av en hudlotion med väldigt stora planer kring det här Women's Athletes Village eller någonting. World Women and Women's Sports. Ja, okej, okay, så var det kanske. Ja. Men en stor idrottsby med forskning fokuserad på kvinnlig idrott som väl helt har runnit ut sanden. Ja, det gjorde ju det. Det var någonting som, om det var någon stor aktör som drog sig ur, och då fanns det liksom ingen möjlighet. Så det kändes hela tiden som man var del av något lite. Plastik. Det kändes som ett projekt på något sätt. Och jag vet inte, det känns inte som det var för evigt. Men detta med Rosengård nu känns ju helt annorlunda. Det känns mer som det är i stan, sociala projekt och en stadsdel som har väldigt dåligt rykte som vi kan hjälpa till och ändra på. Så det känns mer. Men ni tränar här på Malmö IP som ju är ändå en bra bit från FC Rosengård. Ja, vi har vår verksamhet här och sen har
herrarna och vårt division 4-lag spelar ut på Rosengård. Så ja, det har inte blivit jätteskillnad. Alltså det känns som vi är en större klubb, men vi är inte så nära de andra lagen på det sättet eftersom vi tränar på olika ställen. Malmö FF pratar, eller det finns i alla fall strömningar inom Malmö FF för att man vill att man ska ha ett damlag. Om Malmö FF hade kommit tillbaka och sagt ni är välkomna tillbaka, hur hade du reagerat då? Alltså jag tror ju i framtiden att vi kommer att höra ihop igen. Sen tror jag inte det kommer ske inom de närmaste åren, men jag tror ändå att på något sätt de här två klubbarna kommer att tillhöra samma igen. Men hur det kommer att gå till eller vad, det vet jag inte. Men jag vet om att de vill ha en damsektion. Jag tror inte vi är så sugna på att gå in där just nu. Men, hur känner du personligen som varit med då när ni blev utskickade och sen eventuellt komma tillbaka? Alltså jag är absolut inte främmande för det. För jag tycker MFF är ett så pass stor klubb. Och det är någonting man vill tillhöra på något sätt. När man kommer från denna regionen också. Men det måste vara ett bra förslag från deras sida i så fall. Hur länge till tänker du spela? Jag har ju kontakt detta året ut. Så det tänker jag fullfölja. Sen får vi se. Hur känns det? Skulle du kunna spela fler år efter det? Eller vill man vänta tills... Ja, jag har lite svårt för att se förbi VM just nu. Så att jag får se hur det känns. Kan det till och med vara så att du lägger av efter VM direkt? Det beror nog mycket på hur det går i VM. Jag menar, skulle man vinna hela skiten så kanske man är nöjd där. Eller så misslyckas vi och så vill man liksom ha revansch. Alltså det kommer vara mycket känslor efter, tror jag. Så vi får se. Men du kan inte säga att det är säkert att du spelar i Rosengård efter 1 augusti? Nej. Vet klubben om det? Alltså vi har en dialog och jag har kontrakt, så på något sätt kommer jag säkert fullfölja det, men vi får se. Som det känns nu, känner mig skitpigg och du vet, fotboll är roligt, men vi får se. Jag tror det kommer hänga mycket på det går med. Det är som elefanten i rummet. Det går inte riktigt att prata med Therese Sjögran utan att ta upp relationen med Zlatan Ibrahimovic. Ja, kanske inte då Sjögrans personliga relation med Ibrahimovic, utan snarare damlandslaget och Ibrahimovic. För ända sedan fotbollsgalan för 1,5 år sedan, och när Zlatan Ibrahimovic ett tag därefter skulle skämta om att det kunde räcka med en cykel med hans autograf, ja, så har det blåsat upp med jämna mellanrum. Och jag trodde på något sätt att det hade lagt sig. När Pia Sundhag överraskade i Petra Thoréns podd på Aftonbladet och plötsligt började prata om att hon ville att Zlatan skulle spela in någon liten hälsning eller något som kunde tagga landslaget. Ja, då undrade jag, varför det? Är det inte rätt uppenbart att det har skurit sig dem emellan? Och att det på något sätt inte är så att Zlatan vill sträcka ut den handen? Ja, det är ju något jag givetvis vill ta upp även med Therese Sjögran. Även fall det kanske inte är det ämne hon ser fram emot mest att diskutera. Jag kan ju inte gå runt en spelare som har en viss koppling till Rosengård. Och jag läste nyligen när Pia Sundhag var med i en podd med Petra Thorén i Aftonbladet, så pratade hon om att hon ville så gärna ha en hälsning från Zlatan, en inspiration till er och så. Är det inte dumt att vända sig dit en gång till, kan jag tycka, med tanke på alla dissar han stått för? Ja, jag tror... För det första tror jag inte han skulle göra det. Och jag tror inte den hälsningen hade gjort varken till eller från för oss spelare. Det är så jag känner. Varför har det blivit så här, tror du? Alltså så inflammerat mellan er och honom, som ju ändå är den stora representanten för svensk fotboll. Ja, jag vet faktiskt inte varför. Jag tycker det är väldigt synd. För vi tillhör samma förbund och vi hade kunnat göra så mycket tillsammans för att dra fotbollen framåt istället för att stå på varsin sida som det är just nu. Så jag hoppas att det kan förändras väldigt snabbt och liksom att det läggs åt sidan. För det är verkligen så här jag tycker vi ska ha det. Nej, jag vet att när det bubblade som mest så ringde Anders Svensson upp Pia Sundhag, eller om det var vice versa. Ja, men vi måste lägga ner det här, vi kan inte hålla på och hacka på varandra. Men det är ingen av er som har ett kontakt med Zlatan att liksom, vi måste lägga ner det här. Nej, det är det inte.
Hur kände du när han höll på med cykel, även om det då var ett skämt och allt som har varit och han inte respekterar Lotta Schelin? För att, hur känner man då? Alltså det är, jag tycker det är väldigt tråkigt att komma från en person som han. För han är den största vi har och det är så många som har honom som förebild, idol. Man vill vara som honom och när han säger en sån grej så blir det plötsligt okej att tycka som han. Att vi är värda mindre och jag är bara värd en cykel och så vidare. Så det är väldigt olyckligt och okej, han skämtar kanske, men det kom ju helt fel läge. Han har varit inbjuden bland annat när ni spelar i Frankrike och lite andra tillfällen, men inte dykt upp. Och hur trodde du att han skulle dyka upp då när han var inbjuden? Kanske. Alltså man hoppas ju. För att jag har också haft honom som förebild. Och jag har spelat i samma klubb som honom när han var här innan han lämnade för Ajax. Och jag tycker han är en väldigt stor spelare. Och det är bara synd att han... alltså det krävs så lite av honom. För att säga någonting om damfotbollen så hade det liksom... Då hade allt annat varit glömt. Så... Är det inte konstigt att han som byggt en hel karriär på att han har kämpat i motvind inte kan identifiera sig med er som också har kämpat i motvind? Jo, alltså när man tänker så, absolut. Jag vet inte riktigt vad han vill få ut av det som händer nu. Eller så kanske han bara säger grejer och han kan inte bry sig överhuvudtaget. Men det blir ju fel och som sagt, det hade krävt så lite från honom. Du söker inte upp honom när du är på fotbollsskalan tillsammans? Nej, det gör jag faktiskt inte. Jag vet inte. Det känns som ja, han kör sin grej liksom och då får han göra det. Om jag säger att jag tycker att Svenska fotbollsförbundet tassar kring Zlatan, hur ser du kring det? Ja, men så är det väl. Det är nog inte många spelare som har kunnat säga vad han har sagt utan att det händer någonting. Så det är klart att de hade behövt ta en tydligare ställning. Hur påverkar det din syn på förbund? Ja, det blir ju lite alltså att jag tycker att de kanske särbehandlar vissa spelare. Det är så det ser ut. Och det är kanske inte det bästa sättet att se på förbundet. När ni tågar in på fotbollsskalan så är det sällan någon stor musik eller något liknande. Om jag pratar om damlandslaget och när herrarna tågar in så är det rockymusik och lite mer pampigt. Hur känner man då när man sitter i stolen? Alltså jag tycker mer det blir alltså pinsamt när vi ska gå in och så är det liksom, det är tänt och det är alltså folk, det är knappt något folk redan och så jag tycker bara det, ja man försöker göra det på samma sätt men det blir bara fel. Och sen sitter man där och så kommer de 7:55 och man suttar själv i typ 2,5 timmar liksom. Så det, ja, det blir bara fel. De försöker men det... För att även, jag menar, förbundet är ju högst delaktiga i galan. Mm. Det är ju... Ja, så är det ju. Det är en bra tanke men det blir fel. Försöker ni hjälpa dem på något sätt? Alltså personligen så... Jag kan inte bry mig mindre om den galan. Okej, det är direktsändning på bästa tid. Och så här, men... Den galan alltså. Ja, som sagt, jag bryr mig inte så mycket om den. Bra, då är jag nöjd. Mm. Det är ju alltid häftigt med folk som trotsar olika naturlagar som finns. Att Therese Sjögran som 38-åring tar sikte på ett VM-guld, ja, det är ju svårt att inte beundra det. På samma sätt som jag tyckte det var häftigt när Henrik Larsson var en lite chockartad uttagning från Lars Lagerbäck och Roland Andersson inför EM 2008, så tycker jag det är kul med Therese Sjögran som tar sikte på Kanada-VM. Man brinner ju lite extra för folk som gör sånt som man inte anses klara av. Det är ju lite roligt att följa någon som bryter mot normerna eller naturlagarna eller vad man nu talar om. För det hör inte till vanligheterna att man är 38 år och mittfältare och räknar med att spela i ett VM. Så att i sommar får vi se hur länge det räcker för Therese Sjögran.
Podden är som vanligt tillbaka nästa måndag och då är det besök hos Per Zetterberg i Falkenberg som ger en del intressanta synpunkter när det gäller talangutveckling, Zlatan i landslaget och en hel del annat. Så att det är bara att hänga med och som vanligt så hittar ni enklast podden genom att googla den. Den heter ju Lund och så hittar man där. Men som, den finns ju på fotbollskanalen, iTunes, podcast, Acast och liknande. Ni vet, ni kan rutinerna vid det här laget.